Hej, hallå, det här är Penguin KN och Read More Books. Ja, det är väl lättare sagt än gjort om man har dyslexi, men för de som kan så kör på. Det ska vara bra här. Vi ser. Sånt är på, gött, mos. Än igång måste vi fixa mer obsidian. Jag kan ta oss ner till Nether för försvaring. Det enda jag är rädd för är att jag kommer förlora allt jag äger har, det vill säga diamond armor och svärd och mycket mer. Så det kommer det väl vara sådär, va? Så ska vi se. 16, jag behöver egentligen 8 till. Så tänkte jag se till att fixa det medan vi ännu är igång. Någon anledning så croucher Bion. Du ser, jag tror inte jag på så högt ljud, så sådär. Höja mitt headset. Är det en problem med mikrofonen att den spelar in ljud? Jag vet inte vad det var. Det måste ha hänt någonting när jag kopplade in headsetet idag. För den bara vägrade registrerat att spela in ljud. Så det var jättekonstigt faktiskt. Så jag blev lite orolig där, kan man säga. Fick panik när jag väl tänkte spela in och så bara så försvann. Vi ser en till. Och vi borde vara redo för det mesta, hoppas jag. Bam! Sådär. Sagt och gjort, men det borde vara gjort för... Kanske inte för gott, men... Man kan hoppas. Wow! Okej. Det är på högt ljud här. Så... Vi ska se om vi kan träffa dem genom mig. Så folk säger till mig, när jag har på normal så kan de inte göra sönder dörrarna. Och det hade hjälpt om de försökte. Jag vill inte slå där, för jag lovar, då kommer jag slå på dörren och släppa in dem. Man ser ändå de här sakerna som går sönder här. Och det känns att de borde nästan gå sönder, även om det är normal. Okej, okay, det verkar inte som att de kan det. Underbart. Det gör inte mig så mycket. Jag är ganska lättad. Det är bara att det låter bedrövligt. Okej, så det här är nackdelen nu med att jag har... vad heter det? Med att jag har sängen på det andra stället. Att jag inte kan bara springa alltid så lätt över dit och gå och lägga mig. Men... vi får se hur det här går till. Jag tror det ska vara Ender Eye. Nej, ja, det var precis Ender Eye. Ah, jag skulle kollat upp hur man gjorde Ender Eyes. Är det med typ Blaze Powder eller nåt? Nej, nej. Vi springer. Kom igen på sidan då. Nej. Kite. Apropå kite, när jag pratade om det och själva saken med World of Warcraft, med Huntern och allt sånt där, så blev jag tyvärr sugen på att börja spela igen nästan. Och det där kan gå lite hur som helst. Så min polare behövde dessutom Conquest Cap, som... just det här är huset, det här är förrådet, vad dum jag. Man behöver Conquest Cap, vilket man kan få antingen genom att göra typ... Jag tror det ska vara Daily... HCS eller någonting, bara första eller någonting får man typ... Jag vet inte, det var länge sedan jag körde, men mest från att köra Arena. Så att han...
bad mig logga in och köra arena. Bara för att fixa conquest points. Grejen är det att jag har inte spelat på väldigt länge. Det vill säga att trots att jag har ett x antal 85 år, så är deras gear så pass outdated att jag har ett ganska huge disadvantage mot alla. Så... Men det var ändå lite kul, för att jag blev sugen, för jag har kollat en del på Swifty, om ni vet vem det är, hans videos. Och det är väldigt påfrestande att spela. Han är däremot best in slot gear, så det är ganska stor skillnad egentligen, men visst jag skulle in där. Men man blir lite sugen, så jag oftast brukar jag säga att han får hitta någon annan att köra med, för att jag pallar typ inte. Men jag var sugen just då, så att jag var på, så jag hängde med in och körde. Trots att jag hade uruselt gear, knappt några skills kvar överhuvudtaget. Jag körde DK Unholy. Skulle kört Blood om jag hade haft speck för det, men det hade jag inte. Men jag körde ändå Blood Precious Aura, för att trots, alltså, mitt gear är så outdated, så att jag har typ med Blood Precious Aura 120 000 HP. Fast sen ser man de man möter, typ en Hunter som har liksom 172 000 HP, och man bara wow, liksom 50 000 mer HP. Och damagen går ju knappt att jämföra nästan. Så det var lite speciellt. Men trots det så fick vi, tog det inte för lång tid ändå. Vi behövde typ 8 wins, eller 7 någonting. Och vi hade en mer win än vad vi hade loss. Så att trots det så klarade vi ändå vissa. Nu ser man hur många som spelar verkligen urusla på det. När jag kommer in som inte har något gear, knappt någon experience kvar. Och ändå så. I och för sig, min polare gjorde ju mestadels av jobbet, men jag behövde ändå, vad heter det, aida honom väldigt mycket. För annars så, ja, dör vi helt enkelt. Men så det var lite kul och speciellt så. Så, ja. Man blir sugen på att köra så här. Och funderar på vad jag ska köra dessutom. Om jag skulle börja igen. Och det är typ mellan Retripala eller Warrior. Så det är frågan. Jag tänkte göra Nether Portal igen. Wow, det blev väldigt massa vovsnack där. Jag hoppas någon av er förstod det. Jag har sett att på många comments som jag fått så hatar väldigt många vad i största allmänhet. Men jag hatar faktiskt också WoW. För att det är så addiktiv mestadels. Eller för att det är ett så bra spel. Och då kommer folk och säger, nej, det är inget bra spel, det suger. Och fan. Jag bara, okej, ni ser att det är ett dåligt spel, men jag känner att har man över typ 10 miljoner subscribers till det spelet, så känns det som att någonting gör dem rätt ändå. Så trots att jag hatar det väldigt mycket ibland, själva spelet, så kan jag inte säga något annat än att det är ett bra spel. Jag menar, det är ett revolutionerande spel dessutom också, som har sett ett standard och nästan basic interface för nästan alla MMORPGs
framöver till ett till visso. Så helt dåligt är det inte. Man kan ogilla det, men i slutändan kan man inte säga att det är ett dåligt spel direkt. Så okej, så jag springer runt här nu och försöker hitta i princip ett bra ställe och sätta portalen på. Jag vet att jag skulle kunna sätta den bara lite vad som helst, men jag känner att jag vill inte direkt göra det. Jag ville sätta den där inne typ, men det var fullt med monster så det kanske inte är bra om man... Nej, jag ska sätta den där. Jag ska sätta ut lite facklor där. Men jag ska sätta den där för att det är typ coolt ställe. Och en enderman. Gött. Och ja, jag är medveten om att endermans är en typ rip-off på Slenderman. Jag kanske till och med tagit upp det i något avsnitt. Jag vet inte. Vart är du? Slenderman. Man märker det, de är liksom som endermans ändå. De är långa, smala, teleporterar sig bakom en. Och dödar en. Creeper. Okay. Jag vill få dö på honom. Vi behöver pearlsen. Eller ice pearls. Jag måste sätta en note till mig själv att ta upp det. Underbar bakgrundsmusik. Okej. Okay. Jag tycker inte det gör så mycket ifall det skulle komma monster här heller. Även om det skulle vara opraktiskt så ger det lite känsla av att det är dangerous att gå ner till Nether. Gå inte ner dig själv. Du kommer ångra dig. Skulle du kunna göra så här? Jag skulle vilja ha den bara så nu, men ja, jag måste göra med den här. Bam. Min diamond pickaxe vill jag inte ta med mig ner. Jag vill inte använda den överhuvudtaget, så vill jag inte måste. Man kan inte komma på något block i Nether som behövs använda. Wait! Va? Nej. Vad dum jag är. Jag räknade helt fel. Jag tänkte inte på botten när jag räknade det här. Ja, vi behöver två till. Vi har ändå hackat två till, så att det är ganska lugnt. Oftast när man bara går ner till Nether på sin LP förut var det enbart för att ha lite difficulty action. Det är svårt typ eller någonting. Och väldigt mycket panik över allt som händer runt omkring. Men jag tänker inte gå ner dit bara för att gå ner dit för att visa det. Där när jag ska gå ner dit så ska jag fudge in hämta grejer också. Som Nether Wart till exempel. Ska försöka fixa någonting mer. Okej, där har vi ingenting. ska vi se. Där har vi. Nu kan jag bara göra en Nether-kessel. Eller Ender-kessel. Jag gillar inte att Slendermansen bara försvinner. Jag skulle inte ta med mig min diamond pickaxe. Jag vet inte, alltså då kanske ligger någonstans och trycker, men jag kan inte komma på vart. Det är bortom mig. Ska vi se, vi tar med den ändå tycker jag. Facklor behöver vi inte. Med oss en del mat. All wooden shite behöver vi slänga in någonstans. Nej, nu tog jag ju dem igen. Suck. Så. Dirt kommer säkert behövas. Pinnar behövs inte. Trä i Nether låter inte som den bästa idén i hela världen. Det finns nog ingenting vi behöver shera dessutom i Nether, så det tar vi bort. Mjölk. Awesome, men det får vi dricka när vi är lediga istället. Så där.
Borde egentligen enchantat innan. Men jag är inte max level. Men nej, jag kommer typ dö och så få... Ah. Ja. Here goes. Let's do this. Charge. Jag ville först lägga mitt... Ja, men nu blir det natt. Blir det natt där nere då? Eller stannar tiden när man är nere i Nether? Jag vet att det inte gör det när man är i multiplayer. Om någon annan spelare väl är uppe eller överhuvudtaget. Så... Men ja. Vi gör det idag i alla fall. Let's do this. Oj, vi fastnar ju där lite. Okej, jag hade inte full diamond armor. Någonting som var väldigt bekvämt när jag enchantade min diamond armor på 90GQ, min andra diamond armor. Jag förlorade för övrigt all en gång när jag stod AFK i XP-farmen. Så var det någon zombie som lyckades komma förbi. Så dog jag och så visste jag inte om det, så tog allt bort. Men något som var nice med min nya enchant där var att jag fick Respiration 3 på det. Och vad det innebär är att jag kan vara under vatten mycket längre. Det tar 5 sekunder för en bubbla att spricka ens. Så jag kan vara under vatten i 50 sekunder innan någonting händer. Jag hör gasts det första jag gör. Och det är väldigt obehagligt. Jag kom precis på varför man vill ha torches. Det vill säga... För att markera vart ens territorium är. Eller en väg till i alla fall. Okej. Okay. Zombie pigmen ska vi inte mässa med. De attackerar inte oss såvida vi inte attackerar dem. Om jag inte har... Om de inte har ändrat det. Trots att de låter bedrävligt. Hej, han till och med gav mig en kyss. Vad underbart. Okej, okay, dirt är inte jättelätt att se fortfarande. Men... Vi ger det en shot. Åh! Magma cream grej eller vad de heter. Jag är inte 100% säker på hur de här fungerar. Jag har aldrig mött den förut. Okej. Okej, så jag antar som att det är ungefär som vanliga. Vart kom du ifrån? Okej, okay. De kanske spanar där. Eller någonting. Kan jag få tillbaka min pil? Nice. Så jag till och med dödade dem med en pil. Sen fick jag tillbaka min pil. Wait. Innebär det att det brinner där nere? Eller är det en blaze typ eller någonting? Det brinner. Varför brinner det där nu? Oj! Tja. Okej, man ska slå, inte högerklick. Come on. Lite tennis. Jag har ingen dött av. Eller jo, det har de säkert. Tror jag till och med har dött av tennis. Med ghasts. Jag skulle kunna tända eld för att... markera vart det är. Men det är eld överallt också vanligtvis. Så att... Så det är inte jättereliable. Okej. Det ser ut som att en gas startar och... Skjutit. Alltså, hör ni gasen? De låter typ som barn. Men nej, jag slog den nu. Väldigt creepy barn. Är det någonting jag inte tycker om så är det barn som låter läskigt. Så är det skräckfilmer och allt. Usch. Bland det värsta jag vet. Vattenhinken kan ha varit en bra idé faktiskt att ta med sig. Vi ser, få lite svampar kan vara bra.
Jag har lite mushroom stew. Okej, vi har våran portal där. En liten grotta. Ser det nästan ut som. Alltså, finns det någonting som en spanar som är för någonting? Liksom, vissa grottor spanar ju för att det ska finnas mobs eller sånt där. Men jag tror inte det spanar sådana här saker i Nether. Inte vad jag vet. Ska vi se. Ska vi se. Här kan man gå ner. Jag vill påstå att jag har ganska tur med den här grejen, eftersom att det är väldigt öppet här. Så jag tror jag kan få ganska mycket lättare hitta någon form av fortress. Så det är nice i alla fall. De lyste upp mer där, så jag tror att det var en special kombo-grej med skeletons eller någonting. Okej, vad jag märker här nu också är att jag får väldigt försiktig med marken här när det kommer till gas och grejer. Eftersom att det är nästan ett lavahav bara under mig. Så förstörs det tillräckligt så kommer jag vara körd. Då dör jag liksom. Det är inget snack om saken. Så. Okej. Det jag trodde skulle vara till en fördel kanske inte är till så mycket av en fördel för mig. För att fortresses kanske inte spanar över ett lavahav. Men vad vet jag? Vem vet inte jag. Ska se. Let's do it. Jag vet att jag bara cirkulerar om runt omkring i princip min portal. Men det är bara för jag måste scouta området först. Se hur det ligger till. Så sen får vi se hur det blir efter det. Jag hackar till av någon anledning. Jag tycker inte om det där. Okej. Whoop. Casts. Gäst. Alltså gäst över. Här är de. De är helt psych. Förstår ni att jag inte vet vart de är också. Okej, så jag trodde att jag cirkulerade bara om mitt ställe. Men antagligen har jag inte ens gjort det eller någonting. Så, okej, tja, gäst. Men jag skjuter ju, eller jag slår ju inte. De har gjort det svårare, känns som, att slå tillbaka. Kör. Jag står och slår hela tiden. Grr. Ja. Vart är min portal? Okej, där borta någonstans. Värt den här. Får jag hoppa här ens? Det är värt det. Okej. Vi har scoutat lite. Jag ska se till att ta med mig facklor istället för dirt.
Men vad jag ser nu också är att klockan är snart 5 över 3. Klockan 3 så ska jag försöka jag lägga ut avsnitt varje dag helst. Så, och jag vill inte logga ut i Nether. Så vi går hem, chillar lite, varvar ner, känner jag. Så får vi gå tillbaka dit i nästa avsnitt. Och tills vidare så får ni ha det bättre än bäst. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej.